Det svenska sportfiskerekordet på gädda är antagligen det mest prestigefyllda du kan inneha som en svensk sportfiskare. Torben Larssons rekord på 1934 stod sig i långa 17 år, men nu finns det icke mer. För Fredrik Johansson och Jimmy Johansson, två drivna gäddfiskare, har satt ett nytt svenskt rekord på 21,07 kilo. Ett otroligt bra rekord. 1,7 kilo större än det gamla. Ett rekord internationell klass. Och nu ska vi åka ut på sjön och snacka med Jimmy och Fredrik om rekordet. Då sitter vi ute på sjön i en gäddfiskebåt. Och vi sitter med två gäddfiskare, och det är inte vilka gäddfiskare som helst. Utan det är Fredrik Johansson och Jimmy Johansson, de två personerna som ligger bakom det nya svenska gäddrekordet. Hej! Hej! Vi ska väl inte hålla våra tittare på halster. 1 april, vi befinner oss på Vättern i en wobbletrollingsbåt. Berätta om dagen. Börjar som en av många andra dagar, sekt. Det som hade hänt, det var tredje dagen vi fiskade. Vinden hade för en gångs skull vänt, hade fått en förändring. Superväder, sol, stort sett ingen vind, inga moln. Ligger och kör ett område som känns hett och ja, det hugger. Jag tänker att det inte är första gången ni körde över det området. Nej, det är det inte. Det är ett område som vi har trott på under många år. Och ni trollar ju wobbler, ni trollar med sidoparavaner. Vilken paravan var det som, vad händer med paravanen? Ja, det är Jimmy som kör då. Och jag sitter fram och ser väl i ögonvrån att det hugger. Och eftersom vi kör varannat hugg då, så ja, var det min tur. Och vi ser ju att spöet står ju väldigt djupt i spöhållaren, så att vi uppfattar nog ganska tidigt att det är en bättre fisk. Men hur stor, det vet man ju aldrig. Och sen går allting ganska snabbt. Det är min lugn drill. Fisken följer med förhållandevis snällt in till båten. Och jag backar fram med fören så att det ska bli enklare för Jimmy att hova. Och ja, jag har ju inte sett liksom vad det är för size på fisken, men ja, Jimmy står ju där bak och brålar. Och då ska vi säga att det här är ni två fiskar, ni har hovat flera fiskar över 14 innan. Och vad var det du såg komma upp där i vattnet? Vad tänkte du? Vad såg du? Det är ju klart och fint vatten, så man ser ju fisken där nere, och jag ser ju att den är stor. Det har jag ju förstått under hela drillen, men hur stor, det kan man liksom inte greppa. För det är ju, först när vi tittar på fisken så ser den liksom jättelång ut. Och sen så rör den sig lite grann, då ser man buken på fisken liksom. Och då bara, nej men den är kort då! Nej, det kan vara 15, men nej, kanske inte. Och även när vi hade den i hoven sen, för att när jag hade hovat den, då gjorde Frippe rent allting i båten. Upp med alla spön och bara, ja, förberedde för att kunna ta upp den. Och alltså ingen av oss hade fortfarande egentligen förstått hur stor den var när den låg i hoven heller. Fan, är det han lyfter upp liksom? Hur stort som helst. Ja, man känner ju på tyngden att vad är det här? Det är ingenting man har upplevt i närheten av. Var det liksom en kombination av tyngd och det visuella? Eller var det tyngden i sig som var det mest slående? Jag reagerade på tyngden när jag skulle lyfta upp fisken. För jag tänkte det. Vad är det här? Om vi börjar där vid längden, Fredrik. Hur lång var fisken? Så fisken var 128 centimeter, vilket är... Ja, det är väldigt lång och gammal fisk. Alltså det är, ja, det går inte ens så... Alltså 128. 128 centimeter. Det är helt magiskt. Och när vi ändå har det här framme så ska vi försöka visa omkretsen också, som var 71 centimeter. Vilket är... Jag tänker en fisk på högkant. Alltså det är ju helt... Ja, det går inte ens att beskriva hur stor den var.
Och hur satt fisken då liksom? Var det så att den hängde på yttersta krokspetsen eller hur satt den? Var det nära att ni hade tappat den? Inte som det kändes vid första anblicken, utan man såg man tafs, stack in sidan på munnen. Och när jag öppnar käften för att kroka loss den, då sitter salten alltså, så här mellan käkraderna. Där, när det är stängd mun, alltså den stack inte ut någonting. Så då kan vi ju tänka vad vi pratar för. Det är 19 cm salt va? Skall, ja. Så det var ju grymt mäktig upplevelse. Ja. Hur såg hon ut när hon återgick till det här klara och fina vattenvattnet? Det var du som satte ut henne, Fredrik. Vi hann knappt lyfta ner henne i vattnet, så ville hon ju simma direkt. Men som sagt, höll kvar ett tag till och sen ja, hon drog i enormt fort. Det kändes verkligen jättebra att den simmade hem till sitt rätta element. Jag tror i alla fall att ni kommer mötas av en odelad glädje ute i Fiskesverige. Det är någonting som alla har längtat efter. Äntligen har det hänt. 21,07, ja, helt osannolikt. Och ni där hemma som vill veta mer om stora fiskar och rekord, bli medlem i Sportfiskaren och surfa in på storfiskregistret och upptäck svensk sportfiskehistoria och hur ni kan göra för att fånga en riktigt stor fisk.